Peter vill bestämma derivatans värde för kurvan y är lika med 2 roten ur x i punkten där x är lika med 3 med hjälp av en differenskvot och skriver därför. Han hade skrivit så här. Differenskvot är det här nu då. 2 multiplicerar roten ur 3,1 så tar vi 2 roten ur 2,9 dividerat med 3,1 subtraherat med 2,9. Det är den som skriver en ny differenskvot som ger ett bättre närmevärde till derivatan. Och det här är h på den här är bara 0,1. Men om man tar 0,01 då är det bättre. 0,001 då är det ännu bättre. Eller 0,0001. Då gör man. Så om vi tar den tredje då, bara för att visa. Tar vi 2 multiplicerat 3,001. Så tar vi 2 roten ur 2,999 dividerat med 3,001. Så tar vi med 2,999. Ska vi titta om finns skillnaden på dem? Jag kan ta fram min miniräknare. Ska vi titta först på den där uppe så har vi parentes där. 2 multiplicerar med roten ur 3,1. Subtraherar med 2 multiplicerar med roten ur 2,99 dividerat med 3,1 subtraherar med 2,9. Den fick vi så. Hoppas det. Och om vi tar den här som vi har gjort då. Så har vi 2 multiplicerar med roten ur 3,001. Subtraherar med 2 multiplicerar med roten ur 2,999. Subtraherar med. Nej, det ska jag alltså inte subtrahera. Ja, det är fel nu. Jag ska göra om. Okej. Det ska vara dividera med. Dividera med. Nu ser jag vad jag gör det för fel. 3,001. Subtraherar med 2,999. Där fick jag ju. Det är ännu bättre. Okej, vi gör om den där uppe så har vi 2 multiplicerar med roten ur 3,1 subtraherar med 2 multiplicerar med. Jag ska skriva multiplicerar för säkerhets skull. 2,9 dividerar med 3,1 subtraherar med 2,9. Så vad fick vi nu då? Skillnaden är vi har 43 på ena, 35 på ena. Ska vi titta om vi kan göra med miniräknarens derivatansfunktion. Så shift 4, så får vi den. Så går vi tillbaka. 2 roten ur x när x är 3. Ska vi se vilken av dem är närmast. Ser du att 5773502. 5773502. Här är 5774304. Så det betyder att det exempel som vi gav är bättre än den Peter vill. Och naturligtvis du kan göra ännu bättre genom att sätta in h som är 0,001 eller ännu mindre. Det blir närmare och närmare det riktiga värdet.